Tack, herr talman. Min fråga går till Magdalena Andersson. För en vecka sedan kunde vi läsa om en utlänning som åtalades för terrorbrott i Malmö. Mannen som sympatiserar med Islamiska staten ansågs av säkerhetspolisen utgöra en risk för rikets säkerhet och skulle då också utvisas med stöd av lagen om särskild utlänningskontroll. Men mannen här kunde inte utvisas för att dennes terrorsympatier ansågs kunna leda till en omild behandling i mottagarlandet. Detta leder alltså, inte för första gången, till att personer som anses utgöra en risk för vårt land, ett terrorhot, sätts ut fritt på våra gator för att utvisning inte går att verkställa. Sverigedemokraterna har som enda parti här i riksdagen föreslagit att lagen ska skärpas så att sådana här personer hålls i förvar tills dess att det går att verkställa utvisningsbeslutet. Så min fråga blir, om svenska folket vill att utvisningsdömda terrorsympatisörer, istället för som du, går fritt i vårt land, ska hållas i förvar tills utvisning går att verkställa, ska de då rösta på Socialdemokraterna eller ska de rösta på Sverigedemokraterna? Tack. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Herr talman, det är oerhört viktigt att vi kan känna oss trygga och säkra i Sverige. Och därför har regeringen kraftigt stärkt resurserna till Säkerhetspolisen men också till polisen. Vi har också utökat resurserna som vi har i försvaret. Och det är ett arbete som regeringen kommer att fortsätta med för att vi alla ska kunna känna och vara trygga och säkra. Vad gäller personer... Jag kan inte uttala mig i enskilda fall, det kan statsråd inte göra. Men vad gäller personer som av en eller annan orsak utgör ett säkerhetshot i Sverige så är det säkerhetspolisens uppgift att ha bevakning på de personerna. Och det utgår naturligtvis från att polisen har i alla fall. Frågan är vilket parti man vill rösta på. Så vill man vara trygg och säker, ja då kan man naturligtvis rösta på något av de partierna som sitter i den här regeringen som har kraftigt stärkt resurserna för att vi ska vara trygga och säkra i Sverige. Tack. Vill Adam Marttinen ha en följdfråga? Varsågod Adam Marttinen, varsågod. Ja, tack herr talman. Även om min fråga kanske var något till ledande och jag tror att det framgår ganska tydligt att det finns stora brister i regeringens säkerhetspolitiska ambitioner. Så tycker jag ändå att frågan är viktig att ställa. Regeringen har faktiskt tagit ställning vid flera tillfällen att lagen är tillräcklig som den är. Det vill säga de som är dömda för utvisning enligt lagen om särskild utlänningskontroll, alltså som utgör ett terrorhot mot vårt land, de kommer att gå fritt på våra gator med en anmälningsplikt hos polisen eventuellt med tillfälliga uppehållstillstånd i vårt land. Jag tycker att det är otillräckligt. Tack, finansminister. Herr talman, Säkerhetspolisen har ett tydligt ansvar att ha bevakning på personer som behöver bevakas. Och det utgår från naturligtvis att de följer det uppdraget via stärkt deras resurser. Så frågan är vilket parti ska man rösta på? Ja, en sak är tydlig. Om man vill ha Anna Kinberg Batra som statsminister, om man vill sänka skatten för riksdagsledamöter, bankdirektörer, riskkapitalister, om man vill fortsätta att riskkapitalisternas vinstjakt i skolan ska fortsätta, ja då ska man rösta på Sverigedemokraterna. Tack.